Och välkommen tillbaka till en ny video. Jag köpte en ny mössa. Och här har jag även fått en mic från Blue Mic. Det är en Blue Raspberry helt enkelt. Jag tänker använda den här i min video. Johan ska börja gissa youtuber och jag ska inte kolla på. Men vad gör du? Du kan inte kolla. Nej, just det. Jag är klar nu. Okej, det här är Clara Henry. Nej. Det här är Clara Henry. Jo, där är det. Nej. Jo, där är det visst. Så Clara Henry har hår på armarna. Åh oh, nej, det här är en kille för fan. Nej, det är inte en tjej. Linn Ahlborg. Men nej. What the fuck. Ey, det är Laila Bagge. Det är Laila Abit. Men jag är inte ens en youtuber. Ja, jag är klar. Jag är klar. Vem är detta? Pierre från tunnelbanestationsvideon. Nej. Och det är Jonas. Nej, det här är inte. Nej, Joel, det här är inte Jonas. Har Jonas mustasch? Ja. Oh. Det är Jonas. Nej, det är inte. Ja, men vad som är one zoom. Okej, one zoom. Nej, det är det verkligen inte. Jo, det är det. Nej, de är inte ens lika. Valpskap. Det är valpskap. Jag är klar. Bias liv. Nej. Jo, det här är Bias liv. Nej, det här är Clara Henry. Inte Clara Henry heller. Jag tar och ringer en vän faktiskt. Nej, men det kan... Jo, men jag ringer en vän. De kommer inte veta. Jo, de kommer veta. Tjena Jonas. Jag är mitt uppe i Gissa YouTuber 3 och jag behöver hjälp med vem, vilken YouTuber det är. Du får 10 sekunder på dig. Vadå? Det är hon, det är hon. Vem är det? Jättedålig bild. Så ser du, men det är Lovisa. Okej, tack. Det är Lovisa. Nej, men det är rätt den han menar. Men du kan inte bara säga Lovisa. För det är, hon heter något annat för YouTube. Men sluta. Ja, men du måste ju säga rätt. Det där, du får ingen poäng för det där. Men det är Lucky Doris. Va? Det är Lucky Doris. Jag tog en asgammal bild. Nice. Det är för att hon har långt hår där alltså. Nice. Wow. What the fuck? Ja, jag är klar, Johan. Jag är klar. Ey, här kommer Alisa. Johan! Vem är detta, Johan? Jag vet inte. What the fuck? Det är en katt. Ja, det är en katt där, men det är youtuber. Stockholm Panda. Stockholm Panda. Ja. Inte ens en jävla youtuber. Alltså, nej. Vad gör du? Du ska göra ny. Ska jag göra ny? Ja, jag är klar nu, jag är klar. Jag är klar, Joel. Matta, det är jag. Zooma ut nu. Tror att det är du? Jag tror det. Fuck, vem fan är detta? Det är en svåring, den här gången. Ja, Volle. Volle. Location. Tror att det är Volle? Ja. Damn it. Nu blir det här. Det här är Bamster. Nej. Du är sjuk, det här går inte gissa. Men hur kan du inte se säg, nu? Säg första bokstaven. Första bokstaven. Ja, nej. King Power. Men det kunde man inte se, Johan. Nej, jag vet, man ser inte ens att det är hon nu, eller? Det här ser inte ens ut som King Power. Nej, jag vet, alltså fy fan, vilket svin. Yes. Ja, jag är klar, Johan. Jag är klar. Jag vet vem det är, och det är Isabella. Isabella? Miss Rockstar. Miss Rockstar. Isabel, eller Bell. Tror du allvar att det är? Det är det. Retard! Jag ser det direkt. Yes, det liksom famnar till mig, Johan. Det där är Jonna Lundell. No. Det där är inte Jonna Lundell, utan det är Kimmy Power. Ah, nej, det är Vlads. Nej, är det Vlads? Nej, det är Daniels. Ja, men du måste säga rätt. Vad fan heter hon? Ja, Sara. Ja, du måste säga hela namnet. Jag, jag tänker inte låta det komma. Fan, vilket svin. Men, tror jag, vad är första bokstaven på namnet? H. Eller? Håkansson. Nej. H-E-N börjar det med. Hellström. H-E-N. Henriksson Pongondong. Nej. Så här låter det. Sara. Hen nakenfis. Hen mittkus. Sara Henrietta. Ja, jag visste nog att de hette det. Jag är klar, Johan. Vem är detta? Viktor Höglund. Viktor Höglund. Ja.
Alltså du är sjuk i huvudet Johan, allvarligt. Du chansar där, där chansar, du chansar det. Men man ser ju på nej, munnen. Ja, där, nej. Äh, där är jag. Vad heter han? Simon Lucetti. Nej. Jo. Nej. Alltså ser du inte vem det är nu? Alltså då är det ju. Nej, det här är någon, det här har jag kommit på tror jag. Nej. Nej, det är, vad heter han? Raed. Ja, ni måste säga hela namnet. Murad eller vad fan heter. Ja, just det. Rad Mulvad. Bom, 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 bom. Det kan det bli så att jag är klar. Så det här är inte en svensk. Jo, det här är en svensk. Till det Stinge? Nej. What? Miss Lisbeth? Nej. Jag vet ju att det här är. Nej, vill du ha en tisum? Ja. Johan vann tävlingen återigen. Jag har vunnit varenda vet du. Ja, va? Okej, okay, tack så mycket för att ni har kollat på den här videon. Lämna gärna en like. Och hur många likes kan vi få i den här videon? Det står precis här 5 miljoner. Matte är kär i killar. Och han är